Hallå där, jag är tillbaka. Nej, jag skojar, men jo, där är jag. Vi sitter här, jag sitter här på en mack. Jossan tankar precis och hon kommer kliva in i bilen om några sekunder, trodde jag. Fan, gör hon? 3, 2, 1. Där är hon! Är du sur? Jag har en jättedålig dag. Jag försöker cheera upp henne, få henne på bättre humör. Först jag sa hon och sa att hon hade en dålig dag. Jag bara, har du ätit? Hon bara, nej knappt. Jag bara, vi fixar mat. Sen blir det bättre. Så jag försökte peppa henne här nu. Så att jag ska jobba på det hela vägen upp till Stockholm, tänker jag. Yes. Helt rätt. Men nu ska vi äta Subway. Jag vill lyssna på någonting sorgligt. Va? Petra dokumentär är någonting intressant och tråkigt som har hänt. Som det ska vi absolut inte göra. Som man kan känna sig, alltså som man känner sig tacksam liksom i livet. Nej! Jättekonstigt, Jossan. Vi ska lyssna på peppmusik. Jag ska sätta på den här Savage Love som jag har. Nej, jag har jo, inte huvudet. Jo. Vi behöver inte ha en volym, men det blir inte på Petri dokumentär i alla fall. Folk kör så jävla dåligt. Jag fattar inte vad folk gör. Hur fan kan folk ha en körkort? Alltså, Jossan är typ den mest aggressiva bilföraren jag känner. Alltså jag är alltid nervös när jag åker med henne för att jag... Folk är sjuk. Nu kör jag. Fuck det här. Folk är sjuka med att hur kan de typ ha godkänt det? Nej. Jag är typ alltid rädd att jag och Jossan ska hamna i bråk med de bilförare när jag åker med henne. Nu är vi framme. Yes! Är du gladare nu? Nej, absolut inte. Är du inte det? Nej. Då har du lurat mig. Jag trodde faktiskt att du var lite gladare nu. Är du inte och nu ska vi podda. Ska jag podda med den här poddrösten? Vilken poddröst? Hej och välkommen. Alltså du är så fint. Du var inte... Nej, du ljuger. Jag... Du mår bra! Nu är vi äntligen här. Vi har med oss poddrobban. Vi har poddmaterial och så har vi Nina! Hey. Som ni alla har väntat. Nej men alltså, du vet inte hur många som har frågat efter dig. Nej, det är sant. Ja, folk bara, men varför kommer inte Nina? Vi bara, vi försöker. Folk tycker typ att vi inte har bjudit in dig. Och bara, varför vill inte ha med Nina? Vad bra, fan. Jag vet inte hur jag ska göra. Folk kanske tror att jag inte vill. Jag vill ju verkligen. Ja. Eller hur? Det här kommer bli jättebra, hörni. Ja. Så när kommer det här poddavsnittet ut? På torsdag. Ja, då den här vloggen, den kommer senare. Så poddavsnittet har redan släppts, hörni. Så gå in på vår podd och lyssna. Yay. Jajamän. Vi ska åka och spraytanna oss. Ja, äntligen. Vi ska till Tan by Klara. Gud, det ser verkligen ut som att jag inte har några ögonfransar eller några ögonbryn bara för att jag inte har färgat dem på så länge. Och jag är så jävla trött. Nej, men jag sa till Elin i morse att jag blev störd av alla fåglar utanför mitt fönster. Mm. Det var så jävla jobbigt. Jag sov ingenting i natt typ. Så mina ögon är helt röda. Det är faktiskt röd. Vi tror att det är allergi. Fan, du har ju Nocco i bilen. Vi får typ gå och köpa Nocco eller se om det finns i lobbyn. Vill du ha Nocco nu? Vi ska gå och lägga oss sen. Varför ska du ha Nocco nu? För att du är pigg. Ja. Vi får väl se om Elin får sin Nocco. Jag ska i alla fall ha en chips. Och sen ska vi kolla på Mulan ikväll. Ja! Yay! Den blir alltså kolla så vit. Vidar. Det är ljuset. Wow. Nu sitter vi äntligen i Spraytan studion. Alltså vi har så tungt energi. Ja, men alltså jag också. Jag tror bara att vi typ inte ätit så mycket idag. Vi har poddat och då är någon så himla tankad och glad. Så efter blir det typ såhär. Nej, men alltså jag är så här skakig för att jag behöver ha mat. Vi kommer äta igen och så. Ja gud ja. Men alltså det är för att vi inte har hunnit. Alltså jag hade ätit nu om jag fick, men vi måste. Men det är bara nu. Nu är hon Klara. Hon ska sprita med oss nu. Tänk bara Klara. Shoutout. Jag söker på något varmt. Jag vill ha varm mat. Inte sushi. Pasta. Snälla. Oh, gott. Kan vi inte göra det? Är det kött i? Nej, det är tryffel i svamp. Ja, det har jag aldrig ätit. Har du aldrig ätit tryffel? Nej. Jag tror att jag testat en tryffeldipp någon gång, men inte tryffel. Gillar du tryffeldipp? Jag vet inte. Alltså grejen, antingen älskar man tryffel eller typ hatar det. Men alltså jag... Alltså grejen att det finns inte så mycket tryffelpasta i Örebro. Så fort jag är här, jag bara... En gång till. Alltså wow. Who is she? Who is she? Så jäkla, jag så brunar ut i kameran. Så här typ är vi ju. Vi är inte så mörka som vi är här nere. Nej, fisk. Alltså, nej, det gör vi inte. Och mitt tunna hår. Vi ska ju duscha om typ 5 timmar. Då tror jag det kommer bli hur bra som helst. Ja. Det blir lite kallt. Va? Mot mat. Nej men hej. Ja, det luktar lite fis. Mm, jag kanske pruttar lite. Ja, det känns som att han behöver kissa. Kanske bajsa lite. Ja. Nej. Han bara, nej. Alltså vi har haft det här rummet i några timmar och det är redan kaos. Kom, hoppa upp då. Han är så besviken. Sai, du får gå hem nu till ditt rum.
Gusten är klar. Gusten är klar. Kom då. Kom. Jag står här. Jo. Oh. Här ska du få vara. Hej Desai. Klockan är 06:11. Alltså jag mår verkligen alltså jag är så trött så jag mår illa. Alltså folk tror typ att jag åker iväg och spelar in programmet och spelar in grejer att det är så här a piece of cake. Alltså det här är det inte. Det var samma sak på pressträffen. Alltså man åker verkligen till sminkgrejerna och hårgrejerna så här tidigt. Och man, alltså man jobbar verkligen. Alltså det är hårt. Alltså jag har minneslucka från min sminkning på pressträffen för att jag var så trött. Och det är samma sak när man spelar in sitt intro. Alltså det tar flera timmar i värme, svett och det är upp tidigt. Taxin är här. Elin är där. Redo? Ja. Klara med sminket. Ja, året är klart. Och Nina håller på här. Ni är jättefina. Tack så mycket. Jag är verkligen nöjd. Frukostäckning. Vi ska och gå och äta. Hej! Här kommer lite av gänget. Hej på er, vänner. Jag är verkligen redo för frukost. Jag också. Gud, jag är så sliten. Men jag är allergisk som fan. Men jag är mycket mer nöjd. Men här sminkningen än sist vi gjorde pressträffen, då var det så svart. Jag tyckte att du var fin ändå, men du bättre nu. Nu är vi här va? Nu jäkla ska vi spela in. Spännande. Nej men, lilla vossen. Hej, jag tror att vi, hälsar man eller hur gör man? Hej, hej Josefin, trevligt. Hej! Ni är min! Men gud vad kul det här ska bli va? Spännande, spännande. Så här ser alla snyggingar ut. Och sen så här har vi filmteamet. Jag är så jävla trött. Vi kom hit redan klockan 6:30 i morse. Nej, vi åkte 6:30. Så kommer vi hit typ kanske 17:45 då. Nu är klockan 16:45 och vi har alltså spelat in ett avsnitt. Ett. Och så är vi helt kvar. Förstår ni hur lång tid det här kommer ta? Jag tror att vi var glad att det var två avsnitt. Ja, tänk om vi hade gjort ännu fler. Nej, alltså. Hej vänner. Och fiender. Jag bara, oj vad den här var seg. Alltså fan vad svårt det är att klubbgå och sånt här. Det är jävligt svårt. Två glas bubbel, min energi gick såhär, wow, typ. Jag skulle precis zooma in på våra namn här men det gick verkligen inte. Det gör inte. Jag misslyckades helt. Julaj, de har till och med stavat fel på Josefin. Nej! Ser du inte att det står Josefine? Va fan. Åh jäklar vad jag skakar, jag drucker så jävla mycket Nocco och Celsius. Jag bara, Ofta du inte hatar mig för att jag smaskar. Jo, det gör jag alltid. Jag är så trött. Jag vill ta bilder. Nej, jag vägrar. Nej, okej, jag såg mig själv nu, jag vill inte ta bilder. Jag vägrar. Så här hela tiden, ja. Elin bara, kan vi stanna i stuen och ta bilder? Vill du inte ställa mig? Jag kommer inte ta en enda bild till, kan jag säga. Klockan är alltså 7. Alltså, vi har varit här sedan 6:30. Vi har varit här sedan 6:45. Vi har varit här i 12 timmar. Alltså, jag är... helt jag är aspig! Helt fint! Vad är roligt? Nu tar jag en wrap och sen så drar vi. Medan Elin duschar av sig så ska vi gå och ta ett glas vin. Ja, vi skiter i en flasha till oss. Åh gud det här ljuset. Fy fan! Ljuset. Jag tänkte säga att vi fick den här flasha så kommer det där ljuset. Jag har inte duschat av det här svettiga lagret man har när man liksom har suttit i studion i typ 12 timmar. Men det får duga. Vi ska bara ta ett glas och... catcha upp lite. Vi bor nästan vid Haymarket så vi tänkte gå till deras lilla fika restaurangdel. Vad fan heter nu igen? Nej, det var liksom väldigt mycket drama mellan Nina, Emma, Alexandra, Adrian, Arvid. Så satt man där bak och åt. Ja men typ.
Vi bara, finns det alkohol? Ja, här är hon. Jag tvättade bort foundationen. Jag ser ut som en kaka, jag kunde fan ta en sked och smeta på någon annan. Jag sa precis det, att det var mycket drama. Tycker du det? Jag tycker det, jag tyckte det var jättemesigt. Tycker du? Det var vissa personer som hade sagt att jag ska slakta sönder, som inte sa ett ord typ. Jo, ja, det är sant. Gud vad vi har det mysigt hörni. Visst. Hur går det tjejer? Går det bra? Åh, yummy in my tummy. Vi ska typ hänga här kväll. Jag och Elin ska vara kvar i Stockholm imorgon. Så vi har ett möte imorgon. Jag kan inte avslöja det nu, men det går bra imorgon, så kanske jag avslöjar då. Hej, god morgon allesammans. Vi mår, eller är du bakis? Ja, jag mår faktiskt bakis. Jag är faktiskt inte bakis. Jag har bakis huvud och så skallar jag och Pierre varandra just när vi sa hej då. Gjorde ett ton. Jag såg dig i korridoren. Ni bara hej. Så stelt, jag bara hej. Vi drack ju inte skitmycket igår, men ett par glas. Eller drack ni mer sen? Ja, alltså vi drack ju på rummet. Jaha. Men du var faktiskt full, det kan du inte sticka under stolen med. Men du slutade ändå i tid. Alltså du, det var, jag tror att det är det som räddade dig, att du slutade i tid. Jag och William gick in och käka chips på rummet. Jag hade deep talk. Det var kul. Men vi ska till möte nu. Och om det går bra kommer vi säga vad det är. Om det går skit kommer vi aldrig prata om det igen. Exakt. Så vi får se vart dagen och ödet tar oss. Ja, djupt. Hej älskade ni. Jag vet att vi sa att går det bra så kommer vi outa vad det här är. Och grejen är så här, det har gått jättebra. Men tills allting är klart så vill jag inte outa allting. Men det är väldigt kul och det har gått väldigt bra. Det har gått jättebra. Elin är inte här. Hon är faktiskt på Louis Vuitton och köper sin första märkesväska. Och jag står och väntar på den här på en olaglig parkering. Så jag väntar bara på att någon ska komma och säga till mig: flytta på dig. Så jag är lite stressad, men hon är iväg och köper sin allra första märkesväska. Alltså det är så kul. Hon vill egentligen ha en annan, men som en sån här första så var den här mer praktisk och den passar henne jättebra också. Man kan få i mer saker. Den andra hon tittar på med en Prada-väska som var liksom crossbody och skitsnygg, men den är ju inte, den andra är den första som hon köper nu, den är mer användbar. Och den är jättefin, jag har en likadan faktiskt. Och den är skitbra, så hon gör helt rätt i att köpa den. Innan vi ska hem till Örebro så ska faktiskt vi till Söder, till AH-klinik, och jag ska göra lite botox i pannan. Grattis! Thank you! Jag ställer fram den här, vi tänkte, man brukar ju få bubbel där inne. När man har köpt en, öppna. När man har köpt en väska. Men jag var inte med dig och vi ska köra bil, så vi kan inte göra det, så vi får skåla med Nocco istället. Skål! Skål, grattis! Oh my god, det känns sjukt. Det är en Louis-väska, Elin. Du har köpt en Louis-väska. Det går bra nu. Jag skojar. Men det går bra nu, så du förtjänar. Du jobbar hårt, så då får man unna sig med sånt här. Jag kom på en grej. Jag har ju bokat botox idag. Och sen är jag bokat crossfit ikväll. Och man kan ju inte träna när man har gjort botox. Ja, nej, man får inte göra det, va? Nej, jag tror jag har aldrig gjort det, men nej, det tror jag kanske inte. Nej, jag tror verkligen inte man får göra det, så jag måste kolla upp det här. Nu är jag här. Jag har bestämt mig för att göra lite fillers i mina kinder också. Vi har gjort det en gång. Ja, men vi har väldigt, väldigt lite. När var det? Det här är kanske 2 år sedan. Shit, vad länge sedan. Ja, jag tror vi la i en halv på varje sist. Mm. Vi kör samma. Mm, gör det. För det var ändå ganska alltså, diskret. Men jag är så less is more alltså. Ja, faktiskt är det. Det får inte bli för mycket, det passar inte på mig. Nej, det är inte. Känns som en sån här stelkrampsspruta. Typ som man fick i skolan. Nu är jag klar. Man känner sig lite så mörbultad efter man gör det här. Men jag är jättenöjd. Jag är alltid nöjd med Aje. Alltså hon är världens gulligaste och bästa tjej. Och så jäkla duktig. Så recommend om ni bor i Stockholm. Så, och är sugen på sånt här. Åk till AH-klinik. Hon är jätteduktig. 45 minuter. Ja, det tog 45 minuter. Jag hunnit prata. 45 minuter? Ja, nej. Jo, jävlar. Jag har pratat med Expressen. Rosinda, och nu pratar jag med Oskar. 45 minuter. Jävlar. Och nu är jag klar. Yay! Nu åker vi hem. Yes. Wow. Kindben. Och nej, botox. Inte läpparna. Och botox. Kindbenen och botox har vi gjort. Mm. Pannan. Pannan.
Får se kindbenen, kolla på mig. Ja, fan vad nice. Nu är vi på Max. Ja. Inte McDonalds idag för en gångs skull. Nej. Pappa, sist vi vloggade så handlade vi på Max också. Gjorde vi? Ja, det gjorde vi. Jag kom på. Jag ska ladda ut där i fan. Det ser jag. Spännande. Mm. Jag har ju en kille i Stockholm som jag har pratat lite med, han som jag berättade om. Han satt där. Ska jag säga att det är med han? Nej. Du borde inte testa att gå dit med honom. Jag bara träffa honom. Inte? Jo, det han vill att jag ska komma dit och träffa honom nästa vecka. Men jag är ju så jävla feg. Vill han att du kommer nästa vecka? Jag tänker att jag kan åka dit till Stockholm alltså. Och sen hälsa på en kompis och vara där och sova där. Så gå ut och träffa honom på en dejt. Det tycker jag verkligen. But I'm not sure. Jag är så jävla feg när det kommer sånt här. Jag vågar ju inte. Typ när andra gör det, jag bara, men kör, ja, när kul. Du gör det till mig, ja. Ja, och när jag ska göra det, jag bara, nej. Hallå, vilken bild ska jag ta till den rätta för Jossan? Vilken tycker du? Okej, vi ska bestämma bild nu, så vi avslutar här. Tack för att du tittat, hörni. Jag har bara en avslut. Avslut. Ja, nu är vi avslutat. Okej. Okay. Yes. Ja, puss och kram. Hej. Hej då.